Välkomna till geovloggen. Idag har vi tagit en taxi utanför Sirema här. Det tog oss ungefär 10 minuter att åka hit och vi ska utforska det här övergivna komplexet som byggdes av brittiska armén under 1960-talet. Det blir spännande. Vi tar oss in här och tittar lite närmare. Det här är White Rocks på Malta. Idag är det ett stort övergivet område vid kusten med utsikt över Medelhavet. Men platsen har inte alltid sett ut så här. Området började byggas redan på 1960-talet av brittiska styrkor och var då en del av en större militär närvaro på Malta. Här bodde officerare och deras familjer i hus och lägenheter som för sin tid var moderna och välutrustade. När Malta blev självständiga och britterna lämnade ön 1979 togs området över av den maltesiska staten. Istället för att rivas byggdes det om till semesteranläggning. Under åren som följde användes White Rocks främst som boende för språkstudenter som kom till Malta under sommaren. Det blev en plats för utbildning, turism och gemenskap med liv och rörelse i byggnaderna. Men 1995 stängdes anläggningen ner. Sedan dess har området stått övergivet. Under rundturen här så ska jag berätta lite mer om vad det används till och hur länge det har funnits här och varför det nu står övergivet. Det här ser ut som något vardagsrum och så har vi balkongen här som jag kommer ifrån. En vacker utsikt över Medelhavet. Stora, tomma komplex hela vägen bort längs med vattnet. Men vi går vidare och kollar lite. Alltså någon har ändå så här sopat ihop alla små kakelplattor och glasskärvor. Det är städat ändå för att vara övergivet. Jäkla snyggt. Så här graffitikonst där borta. Vi kanske kommer ett närmare sen och tittar på den. Ja, den där har jag sett bild på. Den här platsen är inte bara känd som liksom en övergiven utan för att det finns väldigt mycket graffitikonst här också. Vi såg precis här nu på en gubbe och sen så... Ett argt barn på väggen. Ja, på balkongen vi var på nyss där uppe så var det något barn med någon keps. Och kolla in den här vackra graffitikonsten på en kvinna som ser ut att äta ett äpple. Ska vi se om vi kan lyckas hitta den här cachen. Den ska tydligen vara runt 20 meter ifrån oss. En snygg legogubbe där borta. Nej, det var ingen legogubbe, det var en nallebjörn. Jag tror Paddington. Jag kollade Paddington. Eller så har jag fått inspiration från Paddington. Eller Teddybjörnen Fredriksson. Och den här hästen är cool också. Nu är hon på gång och försöka hitta kanske. Vi får inte missa det här tillfället. Har du hittat den? Ja, har du hittat den? Den är där! Vill du plocka fram den? Där, kolla! Med den vackra korpen i bakgrunden. Och katten. Jag tyckte den där var fin. Den groda där också, ser du? På tvären. Var jättesnygg. Medan hon skriver in oss där så tar vi en liten konstrunda bort och kollar på en katt och en groda. Är det en ödla är det ju? Kolla vackert. Jag har hittat ett intressant hål i marken. Hallå! Det är kolsvart och lite vatten nere. Lyssna på det här. Är jättelångt ner. Där vill inte ramla ner. Nej, vi går innan något och snubblar ner där. Idag är byggnader slitna och i dåligt skick, påverkat av både tid och vandalism.
Samtidigt har platsen fått ett nytt uttryck. Väggarna är täckta av graffiti och det som en gång var bostäder och gemensamma ytor har blivit något som liknar en öppet konstgalleri. Under åren har många planer funnits för området. Hotell, bostäder och andra projekt. Men inget har blivit verklighet. Och idag, mer än 25 år senare, står White Rocks fortfarande kvar. Övergivet, men inte helt bortglömt. Vi tar och promenerar in i det här huset och tar en titt. Oerhört spännande att utforska de här. Det är nästan som att gå på en landgång här i ett stort fort. Otroligt vacker utsikt här uppifrån. Över hela komplexet och Medelhavet. Vi tar oss in och fortsätter utforska. Man märker ganska snabbt att det är liksom samma uppbyggnad som alla andra hus. Den här lägenheten med balkongen. Och väldigt städat jämfört med mycket andra övergivna ställen man har varit på. Jag hoppas ni gillar den här videon här från Malta nu med det här övergivna komplexet som den engelska armén har lämnat efter sig. Mycket har det varit här under åren. Men nu står det här helt öde och naturen håller på att ta över. Och med den här vackra utsikten över Medelhavet tackar jag för mig. Börja prenumerera på kanalen, ge mig en tumme upp och kommenterar vad ni tyckte. Så hörs vi snart igen på nya äventyr. Hej då!